allesammans och välkomna till en helt ny video. Idag tänkte jag att vi skulle spela lite Murder Mystery 2. Vänta, får jag bara stänga min dörr? En sekund bara. Det här är min första video jag har gjort. Jag skulle bli jätteglad ifall ni kunde prenumerera. Och likea och kommentera vad jag ska göra i nästa video. Ni får jättegärna också prenumerera på min på Jack Stål handske med det på handske för han min kompis och ni kan jättegärna prenumerera på honom, likea honom och titta på hans videos. Han startade en YouTube-kanal för mig, men vi är lite så här bra vänner. Men vi ska ändå starta video nu. Och kommentera jättegärna i kommentarsfältet vad jag ska göra i nästa video. Jag spelar väldigt mycket Roblox, men jag kan också ibland spela andra spel, men det är inte så ofta. Alltså det är inte alls ofta. För jag har inte så många andra spel än Roblox. Men ja. Jag kommer köra typ kanske 5 runder. För snart är middag. Hos mig. Så jag vet inte hur långt den här videon kommer bli. För ifall den blir för kort kommer jag radera den. Men prenumerera, likea och kommentera vad jag ska göra i nästa video. Nu ska vi starta snart. Snart ska vi starta rundan. Så det blir jättekul. Ja. Jag vill bara säga en sak. Om ni vill frienda mig, då gör inte det. För jag kommer inte göra så att ni blir min vän. För jag vill verkligen inte det. För jag har redan så många vänner och jag vill inte radera alla dem. För det kommer ju ta någon tid, för jag har typ 199 vänner. Som egentligen inte är mina vänner. Utan de är bara så här noob som friendar olika personer. Som jag har acceptat när jag var liten och spelade det här. Så ja, vi ska bara köra det här. Och ja. Hoppas. Ja, vilken bana ska vi ta? Ole dole doff. Kinke lane koff. Koffe bana inte bana. Ole dole doff. Då måste vi ta den. Men här är mitt inventory. Ungefär. Ja, här är mitt inventory. Och jag har jättemånga såna här knivar och pistoler och sånt. Men jag gillar den här jättemycket. Den är så cool. Och så har jag ganska mycket här. Och här är min bästa kniv. Men den är inte riktigt snygg. Så ja. Ni kan jättegärna kommentera i kommentarsfältet. Om ni har en annan kniv som ni skulle vilja trada för den här. Fast det måste vara en jättebra kniv. För annars kommer jag inte göra det där tradet. Alltså jag dör hela tiden. Jag bara sluta dö. Kan jag ta main event? Jag vill jättegärna ha den där. Men jag har inte råd för jag har bara så här mycket candy. Ifall jag hade lite mer candy. Då skulle jag kunna köpa den, den och den. Just det, jag har ju ghost i auran. Och så kunde jag, för liksom jag är jättenära den och den. Men jag har inte så mycket candy så jag kan inte köpa det. Varför sitter de på mig? Halloween-eventet har slutat. Förutom att man kan fortfarande köpa de här grejerna. Mystery box. Men man kan leaderboard. Och main event och sånt. Jag tror att
Man ska inte spara sitt kön, man ska slösa, alltså man ska köpa så många såna här som möjligt. För jag vet inte, men det kanske finns en godly i dem. Godlys, det är såna här knivar där det är rosa under. Och min drömkniv, det är Icewing. Det är en jättecool kniv. Och det är en jättecool kniv. Jag vet inte varför jag tycker den är cool. Men det är typ is, en iskniv. Jag kan visa er. Jag kanske kan visa er. Alltså jag kanske kan visa. Jag vet. Jag visar er den. På slutet av videon. Och då. Då så. Och då så kan jag visa den här icewingen. Och då kan ni kommentera i kommentarsfältet. Kommentera ert username, alltså ert namn i Roblox. Och sen kommenterar ni ifall ni har en sån. Och då kanske jag kan trada den med er, ifall ni vill. För jag vill verkligen ha den kniven. Men, ja. Glöm inte att prenumerera, likea och kommentera vad jag ska göra i nästa video. Precis det jag sa så dog jag, vad fan. Oj. Men, ja. Alltså varför dör jag alltid? Jag är så sämst på ett spel. Men, ja. Okej, vi kör tre runder till. Och... ja, tre runder till. Sen så slutar vi videon. Men i alla fall. Vi ska fortsätta. Och sen... ja, skit i för van. Och sen så visar jag er den här icewingen. Sorry ifall min hund skriker och min hund skäller. Men alltså tyst. Han är verkligen irriterande. Death Shard. Jag vill jättegärna ha den där Death Sharden. Jag kanske kan trera honom och se ifall jag kan få den där Death Sharden av honom. Prismatic för Death Shard. Snälla. Alltså, det är inte så många som vill ha den här. Förutom de som inte har en godly alls. De vill ju ha den jättemycket. Men han är ju två godlys. Godlys, ja. Yeah. Ja, man säger godlys. Alltså, jag är innocent varenda gång. Jag har inte blivit mördare en enda gång. Eller sheriff. Här är, jag litar inte på dig. Jag litar inte på dig. Man ska inte lita med någon. Och när man är i såna här grupper, då är man i väldigt mycket trubbel. Nej. Hoppa upp här. Hoppa ner igen och stick. Hallå! Nej, jag vill ha den där teleporten. Vad är det här nere? Ah, den här fontanen. Ah, upp igen! Upp! Upp, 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 upp. Jag hörde nyss mördaren. Var är mördaren? Var är han? Han var nyss där. Vad är nu? En här. Han är nog här någonstans. Eller hon. Eller han. Vem vet? Det kan vara någon, vem som helst. Åh, det är så stressigt. Vad är det? Det är bara min pet. Det kommer någon. Det är säkert mördaren. Spring. Jag litar inte på någon. Nej, jag dog. Hur lång är den här spiren? Kanske 2-3 minuter, jag vet inte. 4 minuter, då dör jag. Okej, men ifall den här videon kan få kanske 15 likes, då kommer jag kanske köra. Då kommer jag dela ut
är det för mycket. Ja, då kommer jag... Då... Målet på den här videon är att den ska få 15 likes. Okej, 15 likes. Det är målet på den här videon. Men hoppas ni gillar den i alla fall. Hoppas. För liksom jag är ny på YouTube. Jag har sett YouTube jättemånga gånger. Men det här är min första YouTube-video. Så jag skulle bli jätteglad ifall ni kunde prenumerera, likea och kommentera vad jag ska göra i nästa video. Men ja. Och förresten. Det var inget mer. Alltså, ifall jag har en hund i bakgrunden, då är det min hund Frasse. Och då tänker ni så här, men har hamburgare stället Frasse som en hund? Vad konstig du är. Nej, det är en vanlig hund som är en Jack Russell. Han är ganska liten, han är en jakthund och ja, han skäller väldigt mycket. Väldigt mycket. Förlåt om det stör er. Men hoppas att ni i alla fall gillar den här videon. Och gillar den här videon. Alltså gilla som i likea och sen gilla som i att ni gillar den här videon och tycker om den. Adelskropp! Det betyder att den här mördaren. Det är någon av dem där. Ah! Vad gör det? Förbannas skänka! Ah! Jag dog. Alltså, hoppas att ni gillade den här videon. Och som sagt, jag ska visa vad Icewingen är. Men efter det så kommer jag avsluta. Så jag går ut i Roblox. Och visar er. Nej, inte reset. Don't reset. Leave game där. Och ska jag visa er den här Icewingen. Oj, vad buggigt. Vi går in här. Icewing... MM2, ja. Det här är en Icewing. Titta. Det här är en Icewing. Och den är jättecool. Och det är min drömkniv. Den är väldigt, väldigt, väldigt snygg. Och jag hoppas att jag får den i framtiden. För den är jättesnygg. Och jag älskar verkligen den. Jag älskar den så mycket. Men jag vill också ha typ... Men jag vill också ha någon så här regnbågig kniv. Typ som den där gillar jag. Och den där och den där. Alla regnbågiga knivar gillar jag också. Och jag gillar också den. Ja... Jag gillar alla möjliga sorters knivar och pistoler. Förutom när de är så här inte så bra. De får minst vara en godly för att jag ska behöva gilla dem. Och ja, jag älskar dem verkligen. Jag älskar dem. Det här är den kniven jag har. Och den hatar jag. Jag gillar inte den alls. Men jag har den i alla fall lite inventory. Så jag har i alla fall någon godly. Men i alla fall. Nu ska jag i alla fall avsluta den här videon. Tack för att ni tittade på den. Och hej då!